Ja, då är det dags för nummer 10. God morgon. Nej, det är faktiskt god kväll. Avsnittet heter helt enkelt Consciousness. Medvetandet. Och vet ni vad? Very hard to understand. Är det först? Jag antecknade från det här. Och det stämmer ju. Det är skitsvårt att ens vara medveten om sin hjärna. Och det är ändå där. Det händer rätt mycket, säger de. Det här avsnittet var lite som att gå igenom någon slags grundkurs i psykologi om hur medvetandet funkar. Och jag, alltså, vill du verkligen utsätta dig för allt det, så ta gärna kursen, alltså den här nummer 10, och gosa ner dig i Global Workspace Theory och andra. Så här. Han pratar mycket om att vad medvetandet gör, det är att skapa ett salient landscape. Till exempel att saker blir konkreta för oss. Till exempel lite minne för barn. Men det kan också vara andra saker som börjar som bara någon slags vag medvetandeström och sen blir verklighet. Det jag tar med mig från det här avsnittet, som sagt är rätt teoritungt, det är till exempel, hur blir man vis? Jo, det är att när vi får insikter i livet, och det kan vi få genom, som vi hört innan, om att skala upp eller skala ner, meditation och annat, så kommer vi till insikt om saker. Men att visdom är att sätta in de här sakerna i ett mönster. Så att det blir, på engelska, systematic pattern of insight. Systematiskt mönster av insikter som bygger på varann. Det här låter ju suddigt, men det kan faktiskt vara så att när du kommer på vad det är som gör dig må bra i en relation, nu freebase här, så kanske det i sin tur leder till en djup insikt i vem du själv är och vad du mår bra av, och det i sin tur leder till en insikt av du måste träna, inte bara för att hålla dig snygg, sexig för din partner, utan för att det om en annan anledning får dina lungor att växa. Nej, jag vet inte, men ni fattar. Serie av insikter. Sen så börjar han nu redan komma upp, och det kommer de nästa två gånger. Är ni intresserade av higher states of consciousness? Så högre medvetande stadier. Så kommer det två riktigt intressanta avsnitt efter det. Här börjar jag nämna det och säga det att, och det är en jättebra bok, dagens boktips, Waking from Sleep. Waking from Sleep av Steve Taylor. Så om man är intresserad av hur man kan uppnå högre medvetande tillstånd, så är den boken väldigt intressant. Bland annat så pratar han om att knark ju har fått folk att uppnå det här. Men som tur är så nämner han också att det är en väldigt kortsiktig lösning. Lösningen egentligen ligger i mindfulness och i meditation. Så det visste vi ju, för vi har ju gått den här kursen nu. Haha. Och då börjar man leta efter en verklighet som är mer, känns mer verklig än den vi redan är i. På något sätt, ja, livet är ju märkligt. Ja, så är det. Ja, och så ska vi då uppnå kunskap som transformerar vår, hela vår existens. Så att, jag tror att det här avsnittet är det bara förakten till de två nästa. För då bombar han verkligen på i okej, det räcker inte bara att ha medvetande, utan vi ska ha högre medvetande tillstånd. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, nej, men sökandet efter sanningen fortsätter. Tack för att ni lyssnade.